Pereira, upp mot Idje. Nolander framme, bryter. Ger Sundsvall möjlighet att gå till motangrepp riktigt snart. Eklund får bollen i mål! Ja, det är ett riktigt fint inspel och det är en elegant nick. Och Sundsvall är i ledning efter 32,5 minuters spel. Eklund gör sitt femte mål den här säsongen. Och det är Olanders brytning som startar det hela. Bollen ut till höger. Det finns Holster som tittar upp och serverar Eklund ett kalasläge. Eklunds avslut går verkligen inte av för hackor. Då är han just nu Sundsvalls bästa målskytt den här säsongen. Nyförvärvet från Brage. Jonsson mot Johan Eklund. Hittar Simon Helg på ett tillslag. Helg förbi. Callum Angus. Vad kan han hitta på här då? In mot Risholt. Och Stanis sliper. Och det är mål för Sundsvall. Vånor Sundsvall i ett skede där Geis har varit det bättre laget. Under, dryga 30 minuter här i den andra halvleken. Men först det här, Simon Hell, som utnyttjar sin fart, sätter in bollen mot norrmannen Risholt som löper mot första stolpen. Passningen hamnar hos Daniel Sliper som har tagit en fenomenal öppning från sin vänsterytterposition. Och det är just Sliper som stöter in bollen i mål. Hans första allsvenska mål den här säsongen och någonsin. Ja.